Släpps på bio och den är helt fantastisk. Det känns... Känns det fantastiskt? Magiskt? Det gör det. Det är jättehäftigt allt. Det måste vara en så häftig grej att vara med om. Ditt manus på stora vita duken. Jo, det är spännande. Men du, den här filmen har ändå ett oväntat djup. Ja, vi har den. Det finns ju massor med mystiska varelser med i filmen. Och alla spelar ganska stor roll. Och alla de här varelserna står ju för någonting. Drakarna till exempel står ju för hotet från dagens världspolitik. Och de flygande vargarna för tidiga vampyrer! Men du... Andrea Johansson. Vad står den lilla flygande varelsen för som förläter huvudpersonen? Är det hennes samvete? Eller är det en spegling av karaktärens inre depression? Vad är en yttre depression? Och sen har vi hela äventyret i sig som liksom hänvisar till individens hopplöshet. Jag tänkte nog mer svart på vitt. Livet och döden! Nej. Att drakarna verkligen bara är drakar. Jag tyckte det var kul att skriva en berättelse som utbildar sig på en plats. Fast! Utanför vår världs regler och gränser. Fast! Den följer ändå reglerna på ett sätt. Det finns ju fortfarande alla hot som mänskligheten har idag. Förutom atombomber och... Men du, jag tänker att träsket är ett landskap som är en symbol för ett landskap förstört av människor. Typ som lämningar efter just atombomber. Du menar urtidsträsket där de hittar örter och brygger magiskt träsket? Precis! Nya frönväxter och askar liksom. Ja, fast träsket är ju inte förstört. Det är... Men du, vi måste ju prata om biblioteket. Ja, det är biblioteket! Tomterna som tog hand om alla böcker. Ja! Det kändes verkligen som att de symboliserade hur nya generationer inte bryr sig om kunskap. Tomterna, de stoppade böckerna på högar istället för bokhyllor, liksom ansvarsfulla. Och de hade inte heller något system för att de alltid hittar. Fast de hittar ju alltid. Har aldrig hört talas om en tomte som går vilse. Och högarna var ju mest för att verkligen gestalta vilken ton de har i vad som för oss är ut som kaos. På tal om att hitta! Så måste vi prata om sierskan. Ja, sierskan! Som minst en går för Google. Precis! Men du, visst kände inte du också att man fick en djup inblick i den uppväxtande du har haft? Verkligen! Men liksom, kampen man måste gå igenom som barn i arbetarklass. Ja! Hur liksom byn huvudkaraktären växer upp i ett miljonprogram. Fast det är väl lite väl? Precis! Spot on! Men du, det har varit så kul att prata med dig! Verkligen! Det är kul! Filmen hade premiär i fredags. Gå och se den. Det är verkligen en film som får att tänka. Eller så kan den vara... En sista fråga bara. Hur känns det att vara den första kvinnliga filmskaparen att ha amerikansk premiär? Du måste vara så stolt. Du måste känna sig fantastisk. Du måste ha haft sån tur. Vi har alltså pratat med Andrea Johansson som både skrivit och regisserat filmen Att lära sig älvdansa. Andrea Johansson,
Det var ju så kul att ha det här. Tack! Lycka till! Thank you.